Since 1969, Östorps Bevattning has provided customers with irrigation solutions with more than 50 years of experience in the field. The projects vary from small private gardens to large commercial farms, golf courses and parks. Their solutions consistently aim to minimize the use of natural resources, saving water and energy. Min morbror han började att importera bevattning till den egna gården någon gång här på slutet av 60-talet. Och han insåg ju ganska snart att behovet fanns ju hos fler lantbrukare. Och än idag så är det ju våra kunders behov som driver utvecklingen framåt. När jag tog över företaget för drygt 10 år sedan så kom min erfarenhet inom automation väl till pass. Våra kunders behov har förändrats över tid. Och med klimatförändringarna så ser vi ett ökat behov av smarta bevattningssystem. Ja, vatten är en begränsad resurs på jorden här och vi ska se till så att vi får ut den med så lite energiförbrukning som möjligt. Och samtidigt är det ju så att våra kunder, de har mycket att göra så vi måste förenkla deras vardag helt enkelt. Ja, en viktig komponent i våra pumpanläggningar det är ju Beijer Electronics frekvensomriktare. Eftersom de är kapslade så behöver vi inte någon skåpsbyggnation eller anpassning på dem. De är programmerade med en mjukvara som styr pumpdriften och vi har själv utvecklat konceptet utifrån vår långa erfarenhet av inom bevattning. Ja, konceptet kan återanvändas och skalas upp och ner efter våra kunders behov. De större systemen brukar vi utrusta med en X2-panel. Det ger oss möjlighet till att koppla upp oss vid service, det ger ökad driftstatistik och sådär. Många av våra kunder de väljer ju också att få sina system uppkopplade och då har de en app som de kan se statusen på sitt system. De får meddelande och larm om någonting händer och det ger dem den här tryggheten de uppskattar mycket. Självständigheten i Beijer Electronics frekvensomriktare ger en redundans som gör att om ett system går ner så tar de andra pumparna automatiskt över och kompenserar. Beijer Electronics gav oss ett bra grundkoncept som vi kunde bygga vidare på. Och när vi har stött på tekniska problem så har vi alltid mötts av god produktkunskap och fått hjälp. Jag känner väl att precis som vi, när vi vill gärna vara nära våra kunder, har Beijer Electronics varit nära oss och är måna om att vi ska lyckas med vår produkt. Ja, med BFI-mjukvaran så har vi kunnat anpassa produkten och få precis de funktionerna vi vill ha. Den flexibiliteten har ju varit viktig för oss. På det viset så vet vi att den produkten vi levererar till kund är någonting som vi står för och som är en helt unik produkt. Jag tror det finns ytterligare behovet av att tänka resurssnålt och effektivt i framtiden. Vatten är ju en viktig parameter om vi ska bli duktigare på att odla mat i en växande befolkning i världen. Dessutom är ju vatten motorn i fotosyntesen som hjälper oss att bilda koldioxid. Idag har vi tillgång till mycket data och statistik och det här med uppkopplade enheter det har vi ju bara sett början på. Jag tror att utmaningen för oss det ligger i att presentera det här data på ett sätt som användaren har nytta av i sin verksamhet. Och där tror jag det är framtidens utmaning för oss när det gäller automation inom bevattning.